Tack kära far för att vi får samlas här idag i ditt hus, Jesus. Du ser att vi längtar efter mer av dig och att lära känna dig ännu mer, Jesus. Tack för att du har något att säga till oss idag genom underbara sånger och sångtexter, men också genom ditt ord. Tack för din närvaro här idag. För det två eller tre är samlade i ditt namn, Jesus, så är du mitt ibland dem. Tack att du är mitt ibland oss. Och du vill välsigna oss, Jesus. Amen. Hej på er. Precis som Susanne sa förut så heter jag Elisabeth Myrén. Och det här är min församling. Jag kan nog inte nog uttrycka det. Det var här som jag kom med som 17-åring och blev döpt som 18-åring. Så det här är verkligen min församling som jag är så otroligt tacksam för. Och trots att jag kom med som ganska ung, för 17 år är ju ändå ganska ungt, så har jag ändå inte växt upp liksom i myllan av församlingen och alla de här olika kristna uttrycken. Och ibland så tycker jag att det där har legat mig lite i fatet. Att jag inte är lika bevandrad som många av er andra i olika uttryck. Men ibland så har det också varit en fördel. Det är ju så att det finns många ord i Bibeln som inte är så lätta att förstå. Och nåd är för mig just ett sånt uttryck. Och jag tror att vi många gånger förutsätter att vi alla vet vad det betyder. Men jag tror att ibland så kanske man bara anar en liten del av vad det faktiskt betyder. Och för ett tiotal år sedan så befann jag mig i en stor kris i livet. Jag var som på ett gungfly. Eller i kvicksand, ni vet när man går och inte får något fäste någonstans, man bottnar inte i någonting utan man bara sjunker djupare och djupare ner i dyn. Och till slut så känns det som att man bara är omringad och man drunknar. Och så var faktiskt min upplevelse också, det kändes som att jag höll på att drunkna. Och då få hjälp av någon annan. En annan kristen person i en sån situation. Det blev min livlina. Och det var för mig helt avgörande att jag faktiskt står här idag. Jag fick hjälp i att sortera i känslor, i händelser. Och jag fick bottna i Gud, mitt i det där gungflyt. Jag tror kanske inte att jag är ensam heller om att ha fått varit med och upplevt något sånt här. Men att få bottna i hans nåd och hans kärlek. Det gjorde också att jag fick börja en ny resa tillsammans med Gud. Där nåden, där Guds nåd fick bli påtaglig på ett helt annat sätt. Och också påskhögtiden som precis ligger bakom oss. Också i den har nåden fått bli väldigt påtaglig för mig. Och det är just om Guds nåd som jag ska tala om idag. Och min första punkt, den handlar om nådens innebörd. Och jag valde att slå upp nåd i och titta på vad synonymerna är. Och det står där att det är att bli efterskänkt eller att mildras i ett straff. Men också att bli accepterad i någon annans ögon. Att ta någon till nåder, att bli vänligt stämd mot någon igen. Att ha överseende med någon. Men också om förlåtelse och att ha förbarmande med någon. I Gamla testamentet, nu ska jag ge mig ut på något som jag är lite svag i här. Ni får ha överseende med att jag ska uttala en del ord. Jag tänkte jag skulle ha kollat med Svante här innan hur de uttalas, men nej, han är inte det. Ni får förstå ordet i alla fall. I Gamla testamentet
så är det hebreiska ordet för Guds nåd chesed. Och det betyder också kärlek och godhet. Och i Nya testamentet så är det grekiska ordet för Guds nåd charis. Och det är också släkt med verbet chario som betyder glädje. Och natt är också ett ord ifrån fornsvenskan. Och i det ordet ligger inte bara betydelsen nåd, utan där finns också vilan med. Så alla nyanser för den kristne finns i ordet nåd. Godhet, kärlek, glädje, vila. Vilket oerhört innehållsrikt ord. Nåd. Guds nåd innehåller alla de här olika begreppen. Guds nåd är ju i Bibeln och i en kristens liv ett väldigt centralt begrepp. Och Guds nåd, tänker jag, personifierades när Gud sände sin enfödde son Jesus Kristus till mänskligheten. Till mänskligheten, till dig och till mig. Till dig och till mig sände han sin enfödde son. Och där finns ju just de här begreppen. Godhet, kärlek, glädje och vila. Och det är därför som jag tror att Paulus ifrån fängelset kan ändå säga: gläd dig i Herren alltid. Än en gång vill jag säga, gläd dig. För den glädjen utgår och bottnar i Guds nåd och hans oerhörda omsorg om var och en av oss. Den utgår inte ifrån de omständigheter som omringar oss, som vi står i. Det är en glädje och en visshet att det vi läser i Efesebrevet 2 är sant. Men hos Gud finns mycket barmhärtighet. Han älskade oss med en sådan kärlek att trots att vi var döda och dömda för våra synder gav han oss livet tillbaka när han lät Jesus Kristus uppstå från döden. Det är genom hans kärlek, en kärlek som vi inte gjort oss förtjänta av, som vi blivit frälsta. Samhället idag ställer ju stora krav på oss. Och vi bedöms ofta och vi bedömer ofta andra utifrån vad de gör, vad man jobbar med och hur lyckad man är, vad det nu innebär. Vi ska vara duktiga och vi ska prestera. Och redan i skolan så bedöms prestationen hos en elev och man får ett betyg. Det betyget ska jag sen söka vidare på till olika skolor eller inte söka vidare på. Också i arbetslivet bedöms vi utifrån vad vi presterar. Lönen sätts utifrån prestationer på föregående år. Men i Guds ögon så är du älskad som du är. Inte för vad du gör. Men det är klart att det här blir svårt. För de här olika verkligheterna, de krockar ju. De är varandras ytterligheter. Och jag måste erkänna att jag har haft svårt att få ihop det här. Det har jag slitit med. Och jag vet inte ens faktiskt om det går ens att förstå det här på djupet. Och här tänker jag att vilan kommer in. Att vi får vila i att det Gud säger om oss är sant.
att det som står i hans ord, att vi är älskade. Att ha tilltro till det och få vila i det. Det tror jag är viktigt. Min andra punkt handlar om att det här är en gåva. Det är en gåva till dig och det är en gåva till mig. För det vi gör, det kan aldrig räcka till för att frälsa oss. För det är genom Jesu Kristi död och uppståndelse som vi blir räddade. Inte genom oss själva. Och vi läser vidare i Efesierbrevet att det är genom hans nåd som ni är frälsta därför att ni tror på Jesus Kristus. Och er tro kommer inte genom egna ansträngningar. Den är en gåva från Gud. Frälsningen är nämligen inte en belöning för det goda vi har gjort. Därför kan ingen av oss skryta med den. Det är Gud själv som gjort oss till vad vi är. Och gett oss nytt liv i Jesus Kristus. Livet från Gud är inget jag presterar. Utan någonting jag har fått. En gåva. I Romarbrevet 3 så läser vi att nu säger Gud att han vill ta emot oss. Han vill frikänna oss och förklara oss icke-skyldiga. Om vi bekänner Jesus som Herre. Genom att acceptera vad han har gjort för oss. Inget som vi människor förtjänar utan en Guds gåva är det. Guds nåd är en fantastisk ynnest. Som vi får oss given av vår skapare. Det är en paradox i det samhälle vi lever. Och det vänder upp och ner på värderingar som vi har på oss själva. Och värderingar hur vi ser på andra. Och det är upp till var och en av oss att ta emot den gåvan. Gåvan att vi är frikända. Att vi är älskade. Att vi är värdefulla. Vi är skapade så övermåttan underbara. Säger psalmisten David i psalm 139. Och i en annan översättning står det. Tack för att du har skapat mig så unik. Och så underbar. Och även om du och jag inte tänker på oss själva på det sättet. Så är det så Gud ser på dig. Det är så Gud ser på dig att du är skapad övermåttan underbar och unik. Innan jag fortsätter med mina två sista punkter så ska Rakel få sjunga en sång. Välkommen. Du är inte underbar. Att synd och skuld får lämnas kvar. Den sekund du säger ja blir allting nytt. Alla löften som han gav, de gäller för dig alla dagar. Så kom dina sår de vill ha. Superfint. Min tredje punkt handlar om att ge vidare. Gud älskar oss som vi är. Han har skapat oss. Och han har också lagt ner gåvor i oss. Gåvor givna av nåd. Ibland har vi svårt att se att vi har gåvor i oss själva. Vi tycker att alla andra kommer i funktion och har något att ge, men att jag inte har så mycket att ge.
Men gåvor som den heliga ande vill fylla oss med är kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet, godhet, trofasthet, mildhet och självbehärskning. Det står i Galaterbrevet 5. Och de gåvorna, de finns i dig. De kan du få leva ut när du möter en medmänniska. För Guds gåva får vi ge vidare till andra. Och det är en gåva som förmeras ju mer man ger. Att prata gott om varandra, att uppmuntra varandra, att se varandra. Och alla de här olika karaktärsdragen som är andens gåvor, de finns hos Jesus Kristus. Och det är genom att umgås med honom, att ha honom som förebild, som vi också kan utveckla de här frukterna i våra egna liv. Det är då vi kan göra som Paulus skriver i Galaterbrevet 6. Kära bröder, om någon av er faller för en frestelse, så bör ni som andliga människor finkänsligt och ödmjukt hjälpa honom tillbaka på den rätta vägen. Men se upp så ni inte själva kommer fel. Engagera er i andra svårigheter och problem, för då gör ni det som Herren befallt er att göra. Alla har vi våra svagheter och problem att kämpa med, och ingen av oss är fullkomlig. Liksom andra fanns för mig där när jag befann mig på det här gungflyt. Och sträckte ut en livlina från Gud. Så kan du och jag också få finnas där för andra. Ibland behöver jag en livlina och ibland kan jag få vara en livlina. Att få bli till välsignelse för andra. Att få ge vidare av det vi fått. Finns det något större? Min fjärde och sista punkt handlar om att tacka Gud. För nu när vi har fått del av Guds nåd, som varje morgon är ny och som vi varje morgon behöver fyllas av. Och när vi nu har fått del av Guds kärlek som en gåva, så fylls då inte våra hjärtan av tacksamhet. Och att då få rikta det tacket till himmelens och jordens skapare gör ju något både med den som tackar, men också något med den som tacket riktas till. Ett tack som en medveten handling från ett uppriktigt och tacksamt hjärta fokuserar ju på Herren med uppskattning för allt han är, allt han har gjort. Och inte på omständigheterna runt oss. Det här är något vi behöver öva på, för det här är inte alltid så lätt. Vi behöver välja att göra som den spetälske mannen gjorde, som hade blivit helad av Jesus. Han kom tillbaka och kastade sig på marken framför Jesus och lovprisade Gud. Och Jesus sa till mannen: stig upp och gå, din tro har hjälpt dig. De var ju 10 spetälska män som alla hade blivit friska. Men det var bara en som kom tillbaka för att tacka. Jag hoppas verkligen att du och jag är som den 10:e mannen som kommer tillbaka för att tacka. Gud kräver inget tack. Det gör han inte. Men om man tar en världslig bild, bara om vi har köpt en present till en god vän och ger bort den,
så uppskattar vi ju ett tack. Vi kräver inget tack, men vi uppskattar ändå att få ett tack. Och det gör också vår Herre. Han uppskattar att få ett tack. För i den dialogen tillsammans med Gud så kan han också lära oss något och vi kan få växa som kristna. Forskning visar att tacksamhet och förnöjsamhet gör något med vårt sinne. Det stärker vår mentala hälsa. Det är forskat och klargjort. Men redan på Bibelns tid så visste man det utan att det var forskat på. Och jag tänker att när vi får rikta tacket till Gud blir det en win-win situation. Jag har fått något att vara tacksam för. Och när jag tackar så stärker det min mentala hälsa. Jag riktar tacket till den högste som ger tillbaka ännu mer utifrån sin aldrig sinande källa. Vi får påfyllning, vi får kraft, vi får energi att orka. Som sagt, det här är inte alltid så lätt när omständigheterna runt oss blir för svåra. Men att då få använda lovsången som ett verktyg. Där någon annan får ha skrivit texter som jag kan få använda mig av, som kanske uttrycker det jag känner. Det kan få bli till stor betydelse och stor välsignelse. Rent av bli helande, för det har jag själv fått erfara. Så låt oss nu till sist då uppfyllas av tacksamhet till den Gud som frikänner oss. Tacksamhet till den Gud som renar oss från all synd och som förlåter oss våra felsteg. Tacksamhet till den Gud som har lovat att gå med oss alla dagar in till tidens slut. Då jublar mitt hjärta och jag kan brista ut tillsammans med dig, hoppas jag, i ett halleluja. Ibland ett lågmält, viskande, kanske lite brustet halleluja. Och ibland ett starkt och väljudande sådant. Men ändå ett halleluja. I psalm 100 läser vi: tacka honom, prisa hans namn, ty Herren är god och evigt varar hans nåd, och från släkte till släkte hans trofasthet. Gud välsigne dig. Amen.